Hej och välkomna till del 3 av mitt möte med Ebba Busch Thor. Ja, vi säger väl som vi har sagt tidigare, tänk på att hålla en god ton i kommentarsfältet och tillbaka till tacoköket! Ja. Det satt! Så snabb du var. Ja, otroligt snabb. Vad heter det? Det är så roligt för att vi delar lite avokados, så kärnar vi ur dem och så lägger vi dem här i. När du säger vi, menar du jag? Ja, vi och jag. Och sen säger det så här, de här avokadorna var ätmogna och det är det vi har ätit med. Det här är som lotteri liksom. Nej, fy vad tror jag. Men du, titta. Skämmes! Och vad trött jag blir. Ja, ja. Jag har fått lära mig att man ska trycka här liksom, ja, på toppen. Precis. Eller om det sitter en liten knopp här, då kan man peta bort den. Och då kan man se under om de är mogna. Nu var det inga knoppar kvar på de här. Det här ska den lokala handlaren få en liten bakläxa på. Här kan man ju verkligen känna att så här, vi borde flytta till ett annat land. Bara för avokadosarna. En kompis till mig, hon och hennes man åkte ner och hälsade på hans föräldrar som bodde nere i Zimbabwe. Och då på morgonen åt hon handbollstora avokado som hon plockade ifrån trädet. Jag kan nästan inte höra detta. Ja, den där är svår att använda. Det var därför jag köpte så många, för jag hade en dålig föraning. Ja, det där blir alldeles utmärkt. Vi bara har ner det här i. Jag vill ha en sked. Yes, sir. Varsågod. Det var så roligt för att jag gjorde ett jobb en gång åt Svenska kyrkan här i Uppsala. Ja. Och då så, jag vet inte hur vi kom in på det, men jag tror han sa det att alltså, skickar ni faktura liksom, när ni kan skicka hälften när ni påbörjar jobbet och hälften när ni är färdigt liksom. Det är ju lite branschstandard. Då frågade jag honom så där, det är jätteschysst och så här, du är aldrig rädd att folk ska blåsa igen när ni gör så där? Han bara, ja, de flesta tycker att det är dumt att chansa. Jag tyckte det var så. Det är roligt. Jag tyckte det var så skönt på något vis. Det var så skön inställning till den grejen som annars kan vara lite så här, lite känslig. Känner du att det är någonting som man liksom kan prata lättare om idag liksom, en koppling till kyrkan eller till kristendomen? Jag tror så här att i den tid vi lever i nu, det är ett ganska pluralistiskt samhälle, alltså många kulturer, många etniciteter. Det är liksom en stor mångfald i vårt samhälle idag. Så tror jag ändå att det är ganska många som tycker att det är bra att det finns röster som kan religion och tro. Som inte är religiösa, men som kan fatta allt det som är bra med det. Men också som fattar avsidorna. Nu ringer din telefon. Ja. Det är inte dagis. Vad skönt, då pratar vi på. Yes, tack. Nej, men som fattar tro och religion, men som inte är religiösa, men som förstår både det som är bra och det som är negativt. Och som inte är liksom rädd för att ta en diskussion om att så här, okej, men jag tror på Allah, du tror på Gud, du tror på ingenting. Vad måste ändå gälla mellan oss tre för att vi ska kunna laga den här maten tillsammans? Vad måste liksom vara gemensamma spelregler som gäller oss alla? Och som är trygg i den diskussionen. Tycker att vi är mesiga på att ta den diskussionen? Ja, jättemesiga. Att det blir liksom så att vi gör rasistkortet direkt så fort man lyfter upp. Liksom. Ja, och det är därför också så här, en del av mina vänner då som inte är födda i Sverige eller som är andra generationens invandrare. När det kommer till politiken. Vad tusan håller ni på med? Varför har vi separata badtider liksom, för män och kvinnor på badhus? Varför tillåter ni månggifte för? Hur hamnar vi i ett sånt läge där i vissa områden så är det liksom jättelätt att rekrytera till väldigt radikal våldsbejakande islam? Hur blev det så? För det går ju ut över liksom, vanliga svenska troende muslimer. När det förtryck som de kanske en gång flydde ifrån i sitt hemland, det förtrycket möter de nu här. Bara för att vi har varit lite mesiga i rädslan av att inte trampa någon på tårna, så har inte vi varit beredda att säga så här: välkommen till Sverige! Var stolt över ditt arv! Men det här är det som måste vara grundläggande spelregler för oss. Tror du också har spelat lite andra partier i händerna, att de etablerade partierna har undvikit den här frågan så himla länge? Den där är så hård så du skiter. Nej, men ta den där sista, ska vi se om den verkar lite mjukare. Att vi har fegat ur för den diskussionen, det tror jag absolut. Dels har drabbat väldigt många som
redan har varit väldigt utsatta, som har haft ett enormt behov av att Sverige verkligen skulle bli en fristad. Mm. Och där det inte har blivit det. Så nu förföljs de och förtrycks här istället. Men det har också gett grogrund för väldigt mycket främlingsfientlighet och misstro. Mm. Vågar vi verkligen ta emot så här många invandrare? Mm. Om det inte liksom, titta hur det ballade ur där. Mm. Och det är klart att vi klarar av att ta emot fler människor till Sverige. Mm. Om vi också är tydliga med vad det är som måste förena oss. Då klarar vi att samhället är brett, stort, har stor mångfald. Mm. Om vi också delar vissa gemensamma värderingar. Men för det är ju problemet lite. Kan man ju som väljare upptycka. Inte bara att avokadon som vi hade köpt var helt katastrofal. Utan också det faktum att vi har liksom låtit det gå så långt innan vi har tagit diskussionen. Att det är så himla mycket vi måste återställa för att komma tillbaka till status quo. Mm. Att om man hade från början kunnat vara tydlig med att säga att ja, men det är klart, alla är välkomna. Mm. Men ni får bara, så här ser det ut, så här jobbar vi. Mm. Och det här har ni att förhålla er till. Vi har religionsfrihet, vi har yttrandefrihet, vi har alla de här fantastiska friheterna. Mm. Men sluta utnyttja de grejerna liksom. Bara rätta in er i ledet, då kommer jag bli toppen. Mm. För jag menar, jag är så gammal så jag minns ju liksom Jugoslavienkriget. Mm. Liksom. Och de som, då var det ju också så här... Oh! Nu kommer juggarna, vet du. Mm. Nu blir det väl backla vid vartenda gathörn. Liksom, så här. Ja, men det är den vanliga svenska liksom, skeptisk till förändring. Absolut. Men där styrde man ju upp det ganska bra. Mm. Alltså, vi har ju fortfarande problem med vapenflöde. Men det har ju att göra med att det var krig där nere. Liksom. Mm, absolut. Men då fanns det en annan liksom, vilja, tror jag, också hos folk. Ja, och jag tror att människor måste... Jag tror att det är så många i Sverige som vill liksom att vi ska klara av det här och göra det på ett bra sätt. Mm. Och då vill de vill ha alternativ som de vet. Det här finns inte en tillstymmelse till rasism. Nej. Det finns liksom den kristna idétraditionen om att behandla din nästa så som du själv vill bli behandlad. Mm. Men man överför det i politiken. Man tar ett stort socialt ansvar. Stort ansvar för sina medmänniskor. Men man vågar också vara tydlig med att säga, vi behandlar män och kvinnor lika. Människovärdet är i centrum. Vi tolkar det så här. Vi har de här friheterna. Mm. Välkomna att åtnjuta dem. Men bli en del av det här samhället. Mm. Bygg en ny framtid här. Vad är de största utmaningen nu inför valet? Säger jag till dig. Medan du tar den här Mexican Elbow som du sen ska... Och testa själv här nu. Vänd på den. Ja visst, för den klämmer... Ja, den klämmer den. Ja, den vecklar den som precis. En mössla åt andra hållet. Exakt. Jag fattar. Nej, men jag tror att på riktigt så den här värderingsdiskussionen och att Sverige blir trygg med det så att vi också kan bli en trygg plats för andra och nya medborgare. Mm. Det tror jag på riktigt är en av de viktigaste och svåraste diskussionerna. Det är liksom en ödesfråga. Vi måste klara det. Den andra handlar om vad ska vi ta den andra halvan? Jag tycker nästan det. Mm. Den andra svåra diskussionen, den handlar om vad ska politiken stå för? Mm. För jag tror att väldigt många är med på, vi betalar bland världens högsta skatter i Sverige. Mm. Men alla har tänkt så här, men då får man en väl fungerande polis som kan komma om man får inbrott. Ja, som har hyfsat bra betalt. Vi får en sjukvård som fungerar. Ja. Är man höggravid så ska man inte behöva fundera på, finns det en barnmorska som är tillgänglig? Eller ska jag föda i bilen? Ja, och mormor behöver plats på äldreboende. Mm. Jo, men klart, vi betalar världens högsta skatt. Mm. Det är klart det finns en plats för mormor på äldreboende. Jag är uppväxt med att så var det ju. Ja, men det funkar inte så mycket längre. Och där tror jag att... Där missionerar jag lite grann. Kan vi politiker låta bli att lova så mycket? Alltså vi har liksom byggt ut vad välfärdsstaten ska stå för. Vad politiken ska stå för. Vad skatten ska räcka till. Ja. Så mycket att det nu inte räcker för det som man räknar med ska funka. Välfärden. Mm. Äldreomsorg, sjukvård, polis. Så det är ju mitt verkligen mål i den här valrörelsen. Att inte lova så mycket. Att ha kristdemokratiska rebeller, som jag har valt att kalla dem för, ute i kommuner och landsting som vågar säga nej. Nej till stora arenabyggen, stora nya simhallar. Mm. Det kan behövas, men bygg det på en basic nivå. För det kan inte vara så att vi har kommuner som bygger, så att sätta kommunen på kartan projekt. Ny står fin arena, men man har samtidigt 50 äldre som inte har fått plats på äldreboende. Visst. Då är någonting off. Ja. Och det... Men hur finansierar man upp det mer då? Ska man höja skatter? Nej.
Nej, men alltså, det behövs inte, på riktigt. Så länge vi prioriterar rätt grejer. Om vi prioriterar annorlunda, ja. Både på nationell nivå och på lokal nivå. Vi har jättemycket att röra oss med. Mm. Det är bara det att det är ganska ineffektivt på en del delar. Mm. Va? Jo, men alltså, jag tycker det är så härligt. I den här valrörelsen kommer jag alltså ha landstingspolitiker som kommer stå på torg och säga mitt mål är att avskaffa mig själv. Vi vill ju lägga ner de här landstingen. Ah, 21 landsting som ska ansvara för ganska avancerad sjukvård i Sverige. Mm. Och då händer det som händer nu, att människors möjligheter att överleva cancer, det skiljer sig ganska mycket åt beroende på var i landet man bor. Ah. Då hamnar man i det läget att i vissa landsting så har kvinnor som ska föda barn, de har flera sjukhus att välja på. Medan bor man i Sollefteå så får man höra att så här, jo, men nu utbildar vi taxichaufförerna i att leverera barn i taxibilar. Känns det stabilt på något sätt? Nej, det gör ju inte det. Och det är inte särskilt värdigt. Så det där man pratar, jag ser vad du gör här. Jag bara pratar på. Jag tycker det är jättekul. Mm. Jag kände ju så här, du kommer ju vara som en sån... jag skulle... Tax låter fel, men som en jakthund. Det är mycket hundar här idag. Men du är ju så här, jakthundsparallellen liksom. Ja. Nu har vi satt på dig liksom, det rätta kopplet och nu ska du bara bush så här. Draghund. Och, men jag har ju lite pico de gallo i den här. Så här. Det har jag aldrig gjort. Nej. Men det kommer du att göra. Men där har jag, däremot brukar jag ha i silverlök i guacamolen. Ja. Det brukar jag ha. Ja. Men du gillar när den inte är så här smooth, utan är lite chunky. Jag är så glad att du tog upp det här, för det här är en av de frågorna Nu gick du igång här. Ja. Jag kan bli frustrerad ibland när folk kör det här med en stavmixer eller något sånt. För då får du bara barnmatsslät. Det blir som filmjölk. Mm. Då är vi... on the same page här. Yes. Så att vill man vara riktigt cool, då mortlar ju den här. Det står på min önskelista för nästa jul. En redig morte. Då vill jag säga så här till din man som tittar på den här. Den här går att beställa på nätet. Och de här är sjukt bra. Och den ser nästan ut som min farmors gamla. Men det finns också de här små söta marmormortlarna som är så helt mesiga. Jag vill ha den här brutala grejen. När ni ska göra liksom kardemumma till nästa bullbak, då är det den här liksom som gäller. Men, jag är helt med. Helt fri från märken också. Så banklån för den. nej, typ 200 spänn. På riktigt? Ja. Nej, säg 400. Men du får absolut viska inte till mer. Mig sen att man köper den. Ja, men precis. Jag skickar jag har hela tiden tänkt att man måste lägga några tusenlappar på den. Nej. Lägga ett helt barnbidrag eller två. Sen till inte. Uppföljaren, då köper du honom en kanonkula. För då kan han göra senap på riktigt sätt. Vi som Uppsalabor har ändå ett visst senapsarv att hantera. Helt rätt. Nu bygger vi ett helt senapskvarter. Nu lägger vi upp den här. Har du smakat av den? Nej. Men du, stopp. För en ny... Kan inte ta samma? Också en sån här bra grej. Hemma när man håller på, självklart, inga problem. Ta samma sked. Men du får förstås en ny. Varsågod. Smaka av den. Det kan vara så att det behövs lite mer salt eller lime. Du har liksom det här rätta knycket som alla tv-kockar har när man ska hova upp grejer. Det har inte jag övat på. Vill du ha lite mer salt i? Ja, jag tror ett tack till. Mm. Då gör vi så här. Tar vi fram lite salt. Så kör jag gillar att köra lite amerikanskt grovt bergsalt. Så man får lite så att saltet blir liksom whoosh. Det kommer liksom... Oj, här kom det lite salt. Så att det inte blir så... Ja. Vi kan skulle kunna ha ett helt avsnitt bara om olika saltsorter. Men du menar att det blir som en liten saltkapsel här nu? Ja, precis. Så helt plötsligt stöter du på den där. Jag fattar. Inte stekt äggsaltet, så då vill du ha, eller kokt äggsalt. Då vill du ha det där fina, liksom, finfördelade. Prova igen. Mm. Då lägger jag på din sked. Kan vi återanvända samma? För fint. För det vet jag, det är alltid någon som kommer i kommentarerna annars. Jag är som tur va, att de som kommenterar på mina filmer är generellt väldigt snälla. Väl uppfostrade och... beter sig som om de står framför mig och pratar till mig. Det är vilket fint. Är väldigt skönt. Det är inte alltid folk gör. För det kan jag tänka på, liksom det politiska debattklimatet. Nu var det jättebra. Var det? Mm. Inte det politiska debattklimatet. Nej, det är ju inte så bra. Nej. Men, usch. Och Twitter till exempel, det är hemskt. Mm. Där man bara går in för att missförstå det man har skrivit. Verkligen. Det är det värsta jag vet. Alltså, jag gillar tuffa debatter. Jag tycker generellt sett att vi har ganska mjäkiga debatter i Sverige, faktiskt. Jag tycker att vi låter varandra komma undan med saker som man borde bara nagla fast egentligen. Mm. Den ska vara saklig. Man ska kunna ta varandra hand efteråt. Mm.
Men framförallt så tycker jag att vi har lite mjäkiga debatter, men framförallt debatter som går ut på att man missförstår varandra. Man hugger på en halv felsägning. Och det var uppenbart att du inte menade att säga att äpplen var sämre än päron. Ja. Men du ville lyfta fram päronen. Mm. Och istället så hugger jag direkt på det. Det är typiskt hur du bara totalt ignorerar äpplens betydelse för samhället. Du är så fokuserad på liksom, att du inte ens förstår. Ja, det är otroligt tröttsamt. Mm. Ibland begår jag det misstaget själv. Men då har jag ju medarbetare som jag har sagt, det där, jag vill inte vara den sortens debattör. Mm. Är det för att du har en fråga som du känner att du brinner väldigt mycket för? Så att du vill, liksom, den här måste ju få med i det här nu. Jo, så kan det vara. Mm. Och ibland, så här, i och med att äldreomsorg har varit min ingång till politiken. Mm. Jag vet inte hur många debatter jag har gjort nu i tv där äldreomsorg aldrig har varit ett eget ämne. Mm. Så till slut så lackade jag ju ur i någon debatt om höghastighetståg. Så bara bryggade jag över ifrån så här grön skatteväxling till och skatten för pensionärer måste vi också sänka. Bara tryckte in den där. Jag såg ju programledarna bara, vad gör hon för någonting? Åh nej, fort. Ja, så att det, och så ska man inte göra. Man ska svara på frågan. Jag försöker göra det till en hederssak att även om folk inte kommer att rösta på mig, även om folk inte håller med mig, så ska de ha fattat vad grejen är. Mm. Vad det var jag ville. Det ska vara begripligt. Jag har ju alltid varit en P1-nörd. Jag älskar att lyssna på P1. Mm. Jag har varit så här, typ, man sitter på älgpasset och jag vet att det här är fel. Men det är så tråkigt efter någon timmes harmoni. Så jag lyssnar på P1. Och det brukar väldigt mycket bra debatter liksom, och info och så. Men jag kan reta mig så mycket på när det kommer. Det finns ju näringslivstoppar som har samma problematik. Va? Mm. Men jag och jag tror många av mig blir så frustrerade över så här. Hej, tycker du att koriander är gott? Mm. För mig har kryddor alltid varit. Man bara, okej, stopp. Mm. Vissa är duktiga på att säga så här, sluta. Mm. Tycker du att koriander är gott? Mm. Och som lyssnare, då vill man ha svaret på frågan. Mm. Och en del av det förändrade debattklimatet har ju blivit att det är 17 nu när man tittar på många politiska debatter, känner man, det är ingen som besvarar frågan. Nej. Kan inte bara besvara frågan? Som väljare blir man ju bara ännu mer liksom. Mm. Vem menar det? Mm. Och då är det någon som kliver in och säger så här, vi älskar koriander. Man bara, got my vote. Ja, men exakt så. Jag hatar egentligen koriander, men för att du svarade rakt på frågan så kommer jag rösta på dig. Absolut. Nej, men, och så kan jag själv. Jag kommer aldrig glömma den första partiledardebatten som jag var med i. Då står jag har tre på min vänstra sida, så har jag, vad blir det då? Fyra på min högra sida. Och så känner jag hur jag zoomar ut och bara, vad är det här? Det är så sjukt käppligt. Mm. Och så får jag lite grann liksom inse att, okej, jag sitter inte i tv-soffan längre. Nu står jag här själv, så nu får jag ta ett eget ansvar för att liksom, det ska bli en saklig och vettig debatt. Men jag kan tycka att de här debatterna där alla är med, de är jättesvåra. Mm. Det är mycket bättre när det är färre och där det är kanske lite mer nischat debattämne. Mm. För annars, ska man prata miljö, så har vi helt olika kanske favoritfrågor innan det. Ja. Och så drar vi fram och tillbaka så möts vi inte riktigt i debatten. Någon vill prata utsläpp och någon vill prata vattenkraft och någon vill prata. Exakt. Ja. Och så står alla och pratar över huvudet på varandra. Precis. Och det är det som inte, det tycker jag inte om. Men vet du, jag vet att du tycker om. Koriander! Och grisar. Ja! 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 Så därför ska jag ta fram lite nötkött. Ja, trevligt. Den bryggan kan vara lite sämst i hela världen. Ja, verkligen. Men jag tänker så här, vi tar fram och steker på lite färs. Men alltså, kött på kött eller kaka på kaka? Två olika varianter, det är så jag tänker. Jag gillar någonstans så här, om man håller på med mat och så får man barn, då vill man att de ska, man behöver inte tycka om allting, de ska prova det mesta. Mm. Det är det som är det roliga. Och min stackars son, han har varit utsatt för så mycket grejer liksom. Och han vet, ja. Jag har försökt bryta in här nu tre gånger. Berätta färdigt, jag ska lyssna. Jag har två öron och en mun. Vi ska prata. Talk to me. Nej, men vi, det är en massa barnprogram där de sjunger en sång om att smaka på saker. Så den sjunger vi varje middag. Man måste smaka på något för att se om det är gott. Ja, och det är jätteroliga melodier på allting. När jag väl vågade testa var moroten den bästa. Så den kör vi, fast vi då trycker in liksom. Var pico de gallo det bästa. Mm. Ja, men och det funkar varje gång han smakar. Sen är det bästa, ibland så säger han ju då, tyckte inte det var så gott. Nej. Och ibland så säger han, det var gott faktiskt. Mm. Då vet man. Och du kan få säga 9 gånger av 10, det där var ingen hit. Mm. Ja, men fine, då har de provat. Mm.
Det tilltalar ju den här liksom nördskallen igen. Det är också ganska kul att barnprogram har blivit så väldigt mycket mer pedagogiska. Ja, absolut. Man själv var liten, det var en sån handdocka med en keps på liksom. Ja, men det är också lite så här fria 70-talet, höll jag på att säga. Ja, tjeckisk dockteater. Inte. Det var före min tid. Ja, okej. Okay, ja, det är därför du är lite smartare än vad jag är, med andra ord. Vi vart ju brända på vet, den här pannkakan och allt det där. Du vet. Ja, det låter inte alls bra. Nej. Men du, nu ska vi... För mig så är det så här, jag vill ju bryna... märker du att jag har varit så duktig och köpt ekologiskt kött och hela paketet. Men för, och svenskt. Ja, men där är jag stenhård. Mm, så länge det är... Och det här är också en så här intressant grej, därför att vi vill ju, jag gör ju så här, jag vill köpa svenskt kött i möjligaste mån, därför att svenska djur har så pass bra jämfört med hur de har i andra länder. Men en hel del kött som man till exempel ska grilla och sånt smakar inte lika bra när det kommer från Sverige. Och då tycker jag att man får inte bli liksom så här, så att jag köper bara svenskt kött. Ja, men det är inte alltid det godaste. Man måste kunna köpa importerat lite grann. Hitta en bra balans. Ja. Plus att det är inte så att alltså, det finns ju andra länder och framförallt andra köttproducenter som kan vara jätteduktiga med sin djurhållning också. Ja. Det finns ju variation även i Sverige. Som brinner det drev ju en hel EU-valrörelse med utgångspunkt i grisen. Ja. Och att svenska grisbönder skulle få hashtag betalt för knorren. Ja. Och det använde jag som ett konkret exempel för vad jag tycker att EU ska syssla med. Mm. Alltså... Fred genom frihandel. Det måste vara schyssta handelsvillkor som alla EU-länder följer. Och det är det som är EUs huvuduppgift. Så jag försökte ta liksom en större och bredare ideologisk diskussion. Men göra om flyttade till knorren. Yes, flyttade till knorren. Så jag besökte hur många grisgårdar som helst från norr till söder. Och svenska grisbönder har haft en jättetuff situation för att det har varit så skev konkurrens inom EU. Där andra länder har tillåtit strunta helt i spelreglerna. Medan Sverige då har haft mycket högre krav på djurhållningen. Och därmed inte fått ekonomin att gå runt. Men du, är det inte konstigt då, kan jag tycka, som småbarnsförälder som har barn i skola och dagis. Som där maten ändå har blivit bättre, tycker jag, än vad den var när jag var liten. Och jag åt allt i skolan. Jag med. Jag vill säga en sak, nu ska vi bryna köttfärsen. Det är jätteviktigt att ha en riktigt het panna. Den här är ju belagd, men bra belagda pannor som är moderna funkar att köra fast med riktigt heta. För vi vill ju få lite färg på den, lite kalkalar. Lite tryck. Ja, så den blir god. Jo, men vad jag skulle säga var det att... är det inte... ledande fråga. Men jag upplever att det är ett problem det här att skolmaten idag kan ju vara importerad, det kan vara importerat kött. Där som har fått produceras under former som man inte får producera kött i Sverige. Mm. Men för att ta ett konkret exempel på det här kötthyckleriet då. Det kommer ett dolt politiskt sidointresse för mig med det här med köttet. Men i riksdagsrestaurangen fram till för bara något år sedan. Så i samma beslutande församling som alltså har satt lagar och reglerna för under vilka omständigheter svensk kött ska produceras och svenska djur ska födas upp, så köpte man då alltså in kött ifrån andra länder som gick helt stick i stäv med svenska regler för djurhållning. Det var i Sveriges riksdag så åt riksdagsledamöterna som har stiftat de här lagarna. Och det här var gott. För svenska djurbönder. Ja. Men nu är det ändrat på, så det är ju jättebra. För det där, du som politiker måste ju granskas mycket hårt. Märk att ni måste prata lite högre nu eftersom att jag var... Jag står redan och skriker. Jätteglad att det. Ja. Känner du att som politiker att du granskas hela tiden för allt du gör? Ja, det gör jag. Men samtidigt så någonstans måste man ju släppa det där och bara vara också. Ja, men jag tänker också i det här missförstående samhället som vi har lite nu. Mm. Där det är typ sådär att du är på väg att komma för sent till en omröstning. Liksom. Det är jätteviktigt. Du går mot röd gubbe. Mm. Du vet att någon drar upp en mobilkamera och fotar. Ja, så här mycket värderingar. Ja. Och om hon bryter den här lagen. Vilka bryter hon mot mer då? Ja, precis. Mm. Så kan jag känna ibland. Men man blir ju knäpp om man går och tänker så hela tiden. Så man måste... Man måste släppa det där också. Och så, jag har alltid trott på att man vågar drivas mer av möjligheten att lyckas än rädslan att misslyckas. Det är ganska liksom, stor skillnad på vilka beslut man tar då. Mm.
Men vi är också uppfostrade i ett land där det är fult att misslyckas. Ja, absolut. Mm. Men jag är uppvuxen med en pappa som har liksom verkligen lärt mig att det är okej att misslyckas. Och det är så man lär sig. Men så att, det är allt jag har gjort, ingenting av det jag har gjort hittills i liksom, mitt yrkesliv hade jag gjort om jag hade liksom, gått mer på risken för att misslyckas. Mm. För det har ju varit ganska höga risker med allt jag har gjort. Mm. Det kan ju få ganska stora konsekvenser om man inte lyckas. Ja, men ja, möjligheten att lyckas är ju mycket, den är mycket roligare att tänka på. Jag menar bara barnuppfostran. Ja, ja. Mm. Då skulle ju ingen föda några barn alls. Det är dömt att misslyckas. Man kommer att göra misstag. Och så är det ju livet i stort. Man kommer att göra misstag. Man kan inte gå runt och fundera på, är det nu jag gör det? Liksom. Jag, nu tjoffar du i nu, här. Nu har jag på den här kryddblandningen. Ska vi ha på så mycket som vi tror är lämpligt för det här? Jag måste säga att, du vet, han Tysander som grundade Daniel Wellington. Ja. Också Uppsala-bo, ja, från början. Jag har gjort en hyfsad resa, kan man säga. Det kan man verkligen gick säga. Väl, gjorde väl en vinst på 1 miljard förra året. Det är helt makalöst. Ja. Det är så imponerande. Mm, och, men jag var lyssnade på en föreläsning med honom. Och då var grejen den att då tänkte jag ju så här, men nu kommer ju hela den här entreprenörsresan. Mm. Så här har vi byggt det här ascoola bolaget som tjänar skitmycket pengar. Men han ägnade 95% av föreläsningen åt att berätta om alla misslyckanden. Mm. Företag som han har startat som har gått i konkurs liksom på en kvart. Mm. Och liksom, och med grundinställningen, om jag inte hade gjort det, då hade jag ju aldrig kommit hit där jag är idag. Liksom. Man måste få testa vingarna någon gång. Men och det, ja, det är jättebra. Det är så, jag tror också med alla människor som man ser och läser om i olika tidningar eller ser på tv där man tänker så här, wow, det har verkligen gått så jättebra för dem. Ja. Det är ju så sällan man pratar om allt det enormt hårda arbetet bakom, mm, allt slit, alla gånger det inte har varit värt det och alla gånger man faktiskt inte har lyckats. Mm. Jag får ju ibland kommentarer så här, ja men du har ju åkt en räkmacka genom livet. På vad sätt då? Nej men... För att folk ser bara, om man ska dra ut liksom en karriärslinje, så här, blev det. Och så tror folk att det har varit jättesmidigt. Mm. Det har det ju verkligen inte varit, det är fortfarande inte det. Men har du pluggat? Ja, freds- och konfliktkunskap på Uppsala universitet. Men jag tänkte ju att jag skulle flytta utomlands. Och, ja, jag hade som sagt, jag hade kunnat hamna någon helt annanstans, men det, till slut har det hela tiden tagit över. Det här är intressant. Ja. Mm. Men jag menar, för det där tycker jag också är så intressant. Vad många glömmer bort, nu har det här något brandtal för er yrkespolitiker, ja, men vad många glömmer bort är ju det att ni kan ju ha gått hela skolan från att ha lagt all fritid när ni gick i liksom högstadiet i en ungdomsorganisation, jobbar upp där, tagit er in i liksom riksorganisationen, mm, och sen så därifrån liksom etablerat det, hamnat på riksdagslistan, mm, blivit riksdagsledamöter, mm, och sen så den dagen man, den kanske ryker därför att du blir inte listad tillräckligt högt inför och ja, vad som helst kan hända. Då kommer de ut och så är det bara, okej, jag har jobbat i 25 år med politiken, men jag har ingenting att falla tillbaka på, sätta mig i skolbänken igen. Den är kämpig. Absolut. Men samtidigt som det finns ju, ja, det finns ju så otroligt många människor som har en mycket tuffare yrkessituation i andra branscher och sådär. Men det är klart att jag tror att man hela tiden måste påminna sig om att det här är inte ett jobb. När som helst om mitt parti eller om väljarna vill ha någonting annat, mm, då får jag gå hem. Mm. Och så är det. Mm. Och den dagen man börjar se detta bara som ett jobb, där jag tror att så här, jag har rätt att vara här, mm, då har någonting blivit fel. Mm. Och den problematiken finns ju också. Ska vi prova det här? Mm. Mm. Jag tror att detta... Vi gjorde ganska mycket ändå. Ja, men jag vet. Men jag gjorde lite... Du ska nu försmaka här. Jag ser det. Ja, men du märkte min oro. Ja. Du är lite tryck i den här. Mm. Men det är bra. Tycker du det är för starkt? Nej. När hettan kommer tidigt är det lättare än när den kommer sent. Mm. Jag står här och väntar på att det ska... Nej, men det här, nej, men det kommer inte krypa det för mycket. Nej, men det här funkar jättebra. Ja, grymt bra. Då har vi den här. Jättegott. Mm. Då lägger jag lite folie över den här. Det här var inte så svårt att göra. Där var del 3 klart. Sista delen. Del 4 kommer inom kort. Självklart finns alla de här videorna samlade in... Mycket smidig spellista om du skulle ha råkat missa någon sen tidigare. Tänk på att hålla en god ton i kommentarsfältet. Och om du tyckte det var kul, vill se mer med svenska partiledare, tryck gärna på like. Om du har några frågor, tankar, idéer, skriv gärna en kommentar. Och om du inte redan prenumererar så gör det. Och glöm inte då att klicka in den lilla klockan så du får notifiering när del 4 laddas upp. Ha det bra!